så förstår jag dig bättre nu. Jag har känt mig precis lika hård och kall som du. Du är rädd för stora ord, jag är rädd för allt. Men för med mig hem så kan vi prata det in. Eller tillbaks. Jag är så mycket bättre i fantasin. Fast jag vet den får man inte leva i. Det krävde jävla förberedelse. Jag fick gå och smyga och flytta kameran när du skulle vakna. Fan vad trött jag var. Ja. Fick jag green screen? Det är så de är. Ja, men det finns här nere videos
pausa streamen. Nej, den. Explitten.